Ja, du säger Zacharias som tittar vi som norr flaggan vi Lund nu. Hur ska jag sampa hade vi det? Holtrush. Vi tar några som det brukar vanliga tataler. Vanligvis, ja. Schaltamor. Jag blir över att ja. Så länge hade det tänkte att försöka så inte så. Jo, och hur så skars man blir det? Det ja. Jag vill gå 100 pund på snappen där. Liksom 6 000 halt det jag tar. Och vi tar några som så cirka något som det blir här var vanligt eller hur ser det här? Det är nu i häst ja. Här om 100 pund ja. Så det må ju sån men jag också. Men här runt om 100, jag går 100 pund ja. Så det går väl där. Ja. Det är bara gjort då. Det är bara gjort då. Jo, kvätt och därför så står det. Ja, jag vet, nu börjar det väckra, det är inte löjt där. Han blev via sig lova att för det är. Så att så väcker vi bättre och så är det färdigt efter. Tack det är en som är och det är inte näkver. Hur ska det är det? Ja, nu är det svär skilt. Jag håller det är går 100. Det var det veckan. Ja, det var klar ja. Ja. Du nu är det ejer dem. Är det ejer allt det där hur är det? Nej, det är inte alltid här. Vi dröna Västafrika, det är så löjt där och att där då. Så blev det väl servaje. Det var ju. Okej, varningar för fiskekorten jag väntar igen. Så får vi då in på. Det är så tunneln här och så till Osleid. Ja. Det är så länge att cykla som man ska ha tofter. Annars är det toft något jämt då. Det är stanfärdigt så vi får ta tofter. Så det är så tror jag stöjne. Där får jag stöjne. Så det var med var här och tofter. Så hur ser du som händas här det? Ja, nu ska jag börja här då. Det är det. Jo. Man färdarna så sen man färdar mannas på körde. Hon gror ja. Ja. Det är alltid det som tror vi. Jag vet det vart för och nu det blir så det är en stotter näck meskor och så det var allt det tror jag. Det var börjat till sommar så att det är rätt från fjör. Då var vi två i begynnelsen vi. Det är först där vi har varit. Först om pauser då. Tack så mycket byx äta det. Jo, han Johannes Zachariasen. Och hin heter Karl Marsten.